Hösten 2016, när antalet flyktingar till Uppsala blev allt fler, så startades projektet Låna en Uppsala-bo. Av biblioteket, Lions och ett antal engagerade Uppsala-bor. Projektet är lika enkelt som genialt. Om ni frågar mig, en nyanländ och en Uppsala-bo tar en kopp kaffe på biblioteket på fiket, pratar. Målet är förstås integration, språkträning, samhällsinformation, socialt sammanhang. Kanske möta nya vänner, kanske dela intressen. Projektet har varit väldigt lyckat, men de som vill lånas ut har börjat sina. Det är därför vi är här, och också för att fira att det här projektet nu håller på i 2 år. Jag själv hade inte hört talas om det här projektet förrän jag fick frågan att komma hit idag och vara lite konferensier under det. Men när jag läste om det och fick höra om det, så tyckte jag det var så enastående bra. Så jag har omedelbart anmält mig för utlåning. Jag själv är från kulturbranschen, kultursfären. Jag showar i olika sammanhang, och ibland gör jag sådana här små moderatoruppdrag av den här typen. Framförallt så är jag rimmare. Det är mitt huvuduppdrag. Jag rimmar ofta och mycket och väldigt bra. Därför har jag skrivit en dikt till detta projekt. Dikten heter Låna en Uppsala-bo. Den går så här. De har kommit från fjärran avlägsna platser, inte sällan en resa med svåra strapatser, från skilda kulturer, klimat, liksom tro, och behöver få låna en Uppsala-bo. Några har flytt från den svåraste nöden, här finns otaliga människoöden, några behöver få stillhet och ro, och även få låna en Uppsala-bo. Några har skilts från familj och från vänner, några har knappt någon människa de känner, men kanske en vänskap kan spira och gro ifall de får låna en Uppsala-bo. Några ser tillvaron okänd och främmande, några ser platsen som hotfull och skrämmande, några ser svenskarna stirra och glo och behöver få låna en Uppsala-bo. Några vill veta om seder och vanor, några vill hitta sig enkla romaner, några vill strosa på shoppingstråket, några vill lära sig mera av språket, några vill absolut vara privata, några vill bara få sitta och prata, några vill runt denna staden få vandra, med andra ord är de som alla vi andra. Och alla så skulle vi nog tycka om att låna en medmänniska dit vi kom. Det är ju att bygga en mänsklig bro. Så låt människor låna en Uppsala-bo.